Vi måste se på kunskap och utbildning på helt annat sätt imorgon än vad vi gör idag. Det handlar om nytänkande och kreativitet bland annat. Och just de färdigheterna tränar man väldigt mycket genom spelande. Det är kul att se att många börjar acceptera spelandet som mer än bara tv-tittandet.